Hopp. Nu är filmrullen på gång igen. Vi befinner oss en liten bit längre bort inne i urskogen. Ja. Här tror vi att vi någon mark där tillhör oss här, men vi är inte riktigt säkra, så vi filmar för säkerhets skull här. Här är någon som har odlat majs, eller försökt odla majs. Aldrig skördat det. Längre bort ser vi början på dalgången. Vi har kanske gått en 2-3 kilometer in här. Klockan är 17.30. Går det, Dragan, går det att gå längre in där eller stopp där? Eller igenvuxet? Bär du bägge två, Dragan? Ja, fel idag. Ja, jag ser. Det är lugnt när de kommer här. Är det idag? Ja. Oh shit. Nu blev jag blöt om mina foten här. Riktig djungel här. Ja, djungel kanske. Oj, brännässlor. Tänk att gå här i mörkret. Ensam. Oj. Här är i alla fall långt bort från civilisationen. Ingen täckning från någon av de tre mobilnäten alls. Ja, klockan är 17:30. 17.30. Lördag kväll. Den 19 juli. Ja. Ja. Jag tror det är snarare någonting i den här stilen. Det har bara växt baggren i våra. Ja. Och det här är ju baggren. Ja. Det kan lika väl vara det här. Ja. Men var det skog till höger och höger? Nej, det var vind, det var vingård, men... Dopparna. Ja, om vi inte kommer till någon öppen yta här om 500 meter, då tror jag då har vi gått förbi. Men det kan alla andra kan ju också strunta att de sköta om sina markbettar. Kanske någon vecka sen bara, för det är djupa spår här i det. Gå i det. Bra. Här måste man vara proff för att köra traktor. Går du? Jag håller. Oops. Så här ser det ut bakåt. På några hundratal år sedan så var det vägarna i klass med den här. Man skulle gå någonstans. Det tog en evighet att gå, ta sig fram. Låt dem inte gå här, om det är klass i fossingarna. Ja, det gör det. Eller ett rymdskepp. Ida, du borde knyta skosnöret sen när vi kommer fram där. Så det trillar. Titta, oj. Någon från civilisationen här. Här är en plastflaska. Kan man ta på? Här tror jag, nu är vi framme här. Det här som...
Här skulle de ju gått ner sig om vi släppte dem lossa. De skulle inte hitta, det är så djupt gräs. Så här går det när man ingen klipper gräset i det. Vi tar ett svep här. Här ser det ut som någon i alla fall huggit ner skogen. Kan det vara det här skiten? Ja, det är någon av de här. Antingen den här eller den här. Här eller den vi passerar. Ja. Vi har ju GPS-koordinater nu på om man tar några bilder också. Ska där borta är det bara ännu mer skog. Ja. Vi går inte längre bort nu. Nej. Jag tror att det är någon av de här faktiskt. Det var ju någon av de där. Jo, det var ju någon av de där. Vi kan ju fråga Goran, han kanske har gått. Nu är det på gul också. Varför säljer ni inte det här? Varför det? Kanske någon som vill... Kanske någon som vill bygga sommarstuga här, vet ni? Men vem vet, du kanske vill bo här, bygga en sommarstuga här. Nu blir du 45. Kanske du har en rik man. Eller du kanske är rik. Du ser till att de asfalterar vägen hit bara. Och har en sommarstuga här. Lyssna, lyssna. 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 Tyst nu. Känner du vad tyst det är? Stilla. Nej, massa mygg så. Jo, men annars är det stilla. Nej, jo, men det är stilla. Det är ren luft, det är frisk luft. Alldeles inte. Ja, då går vi tillbaka. Klart slut.